Här kommer han igen. Gretti omkull, straffspark dömt. Ja, det var vänligt det av vår slovakiske vän. Valacek. Varning också till Karolis Urbaitis. Kändes som kamp om bollen. Vi får... Ja, det där... Vad får jag säga? Även med blågula ögon så var den väldigt vänlig. Det är sådana straffar man får på hemmaplan. Aldrig borta. Ja, Gedetti är själv första straffläggare. Man brukar ju säga att den som blir fälld, om det nu var en fällning, inte ska slå straffen. Men det struntar Gedetti. Han lägger upp bollen på 11 meter. Sverige kan göra 1-0 efter 21 minuters spel. Mot Litauen i sin andra EM-kvalmatch i detta kval. Gedetti i mål. Sverige leder med 1-0. Och stackars litauerna pratar med domaren och undrar hur i hela friden kunde du döma straff. Ja, det känns tufft, men inte desto mindre har vi 1-0 nu. Och... Vilken straff! Han dunkade upp den i krysset när han fick chansen.